Tack så mycket. Som EU-handelsminister så träffar jag ju företag hela tiden, om inte dagligen så i alla fall flera gånger i veckan. Den här veckan så har jag varit på ett företag som heter Toalett. Och det var faktiskt väldigt, väldigt intressant. Det handlade om en svensk unik produkt för att katter miljövänligt ska kunna få sånt här strö i sin låda. Jag har också träffat Mellansvenska handelskammaren och jag har varit på flera andra företag. Så det är alltid väldigt intressant för mig att få prata med företag och myndigheter som jobbar med frågor som handlar om mitt ansvarsområde. Och idag så handlar det ju om hur man som företagare ska göra för att uppfylla alla krav som ställs på produkter. Och jag kan säga att igår så var jag i Luxemburg och vi börjar ju nu med förhandlingarna om Brexit. Och en av de frågor som vi slog fast och som imorgon stats- och regeringscheferna ska formellt acceptera, det hoppas jag verkligen att de gör, det var ju det här att när det gäller ett framtida avtal med Storbritannien så måste de fortsätta att följa produktsäkerhetskrav, miljökrav, arbetsrättigheter och så vidare så att det inte ska bli illojal konkurrens. Jag ska tala om vad regeringen gör för ett väl fungerande produktregelverk, både inom Sverige och EU. Men jag skulle först vilja säga några ord om det sammanhang som vi befinner oss i och hur regeringen ser på möjligheterna som den inre marknaden ger för svenska företag, särskilt när det gäller handel. Vi är ett exportberoende land som ni vet. Så företagens globala konkurrenskraft är helt avgörande för vår ekonomi och tillväxt. 70% av Sveriges export går till den inre marknaden. Hela 1,4 miljoner människor har ett jobb att gå till tack vare exporten. Den inre marknaden har 500 miljoner konsumenter och 23 miljoner företag erbjuder stora möjligheter för företag som vill sälja och handla över gränserna. Dessutom så skapas det såklart förutsättningar för ett brett utbud av varor och tjänster för EU-konsumenter. Och ni såg kanske att SCB-siffrorna kom igår och det visar på en ökning första kvartalet av Sveriges export. Varuexport på 13%. Så det är väldigt, väldigt bra. Ökad handel för både varor och tjänster är viktiga instrument i regeringens samlade politik för tillväxt och jobb. Men det krävs goda villkor och förenklade regler för företag, inte minst för de små och medelstora företagen som också regeringen prioriterar. Inför just den här publiken så vill jag gärna säga några ord om regeringens exportstrategi som lanserades 2015. Där regeringen tar sig an många av de utmaningar av export som vi står för. Strategin den försöker titta på 5 utmaningar som vi har identifierat som svensk exportindustri står inför. Dels är det att svensk export i högre grad måste nå tillväxtmarknaderna. Dels måste flera små och medelstora företag våga och vilja exportera. Det mötte jag till exempel just på den här Toalett i Hofors som var i förrgår. De hade en superprodukt. Den var helt miljövänlig. Den var relativt lätt att tillverka och de skulle kunna exportera 2 gånger, 3 gånger, alltså de skulle verkligen, men det fanns inte riktigt den viljan, de var nöjda som det var. Och om vi kunde få fler företag att vilja exportera så skulle det ju innebära fler jobb i Sverige och bättre tillväxt. Den tredje utmaningen det är att svenska varor och tjänster måste nå ännu högre upp i förädlingskedjan. Och den fjärde handlar om att Sveriges attraktionskraft måste öka. Vi måste få hit mer turister, vi måste få hit fler studenter. Vi måste framför allt få hit fler investeringar till Sverige.
Och det femte som inte, alltså det känns verkligen utmanande nu, men det är ju att vi måste hålla den globala handeln öppen. Vad är det då vi gör i exportstrategin? Ja, jag kan ta några exempel. Det första vi gjorde det var att fråga näringslivet, vad är det som är problem när ni funderar på att exportera? Och ett av de största problemen det var att man tyckte att det var så rörigt med alla svenska myndigheter som man måste ringa till. Det fanns liksom inget samlat. Därför så bestämde vi oss för att lansera begreppet Team Sweden, som helt enkelt är ett paraplybegrepp för alla de myndigheter, verk, och bolag och regering som jobbar med exportfrämjande verksamhet. Syftet med Team Sweden är helt enkelt att göra det mycket enklare och mycket tydligare för företag som vill ut på exportmarknaden. Vi har också sedan i höstas, november och december, öppnat regionala exportcentra för att det ska bli lättare för inte minst företag ute i landet, små och medelstora, att hjälpa till i sin internationalisering. Och det följer en digital exportinformation på ett ställe som heter verksamt.se. Och med båda de här regionala centerna och verksamt.se så är principen att det ska vara en dörr in. Företagen ska bara behöva ringa eller besöka eller mejla en gång. Sen ska de få svar. Var är det jag kan få svar på min fråga? Vem är det jag ska vända mig till? Och inte behöva ringa till 6, 7, 8, 9, 10 olika ställen. Helst inom 24 timmar. För att få fler medelstora och små företag att vilja och våga exportera så hade vi en ganska stor informationskampanj som Business Sweden hade i två steg. Ni som har varit ute och flygit kanske har sett den kampanjen. Det var jättefina filmer. Och vår handels- och näringspolitik bygger på insikten att nya innovationer och förmågan att sälja de här produkterna internationellt. Det blir allt viktigare för att svenska företag ska kunna vara konkurrenskraftiga. Därför är det viktigt att vi tar tillvara den inre marknadens potential och att de svenska företagen som vill jobba gränsöverskridande får möjlighet att göra det och får allt stöd för att kunna göra det. När det gäller själva ämnet för dagen så är frågan vad regeringen gör och vad vi kan göra för att det ska bli enklare för företag som hanterar olika produkter och veta vilka regler som gäller. Att på ett enkelt sätt kunna anpassa sina produkter efter gällande regler och följa myndigheternas krav, det är naturligtvis av stor vikt för alla företag som tillverkar produkter eller har någon slags roll i produktionskedjan. Till att börja med så är det klart att de grundläggande reglerna som skapas är nödvändiga utifrån just syftet som finns och att de är så lätta att förstå som möjligt. Här är regelförenklingsarbetet av stor vikt. Enkla och välmotiverade regler ska vara en ledstjärna och detta är en uppgift för alla som jobbar med regler inom regeringskansliet. Därutöver så gör kollegorna på näringsdepartementet omfattande regelförenklingsarbete tillsammans med de myndigheter som är ansvariga. Det är nästa steg viktigt att se till att företagen får tillgång till informationen som gäller krav och hjälp med att uppfylla de här kraven. Det gäller i synnerhet små och medelstora företag som har begränsade resurser. Och jag förstår att detta är inte alltid helt enkelt. Här har alla de myndigheter som är med och arrangerar dagens seminarium viktiga roller att spela. Och jag är övertygad om att ni kommer få bra information om hur man gör för att göra rätt. Det finns alltid utrymme för att ytterligare förenklingar och förbättringar av regler för att göra det enklare för företag. Och det är något som vi arbetar vidare med inom regeringskansliet. Både när det gäller nya EU-regler och när det gäller nya svenska regler. För att handeln ska fungera så bra som möjligt så krävs alltså att vi skapar goda villkor och bra regelverk så att svenska företag känner sig trygga när det väl ger sig ut på de nya marknaderna. I nästa steg så är det viktigt att tillsynen av de här reglerna fungerar så att man ser till att alla verkligen följer dem.
Här kommer då marknadskontrollen in i bilden. Syftet med marknadskontroll är såklart att se till att de skyddsintressen som från början var skälet till att reglerna infördes verkligen skyddas. Till exempel för att skydda miljö, konsumenter eller arbetstagare. Vi känner alla till exempel på mobilladdare som kan börja brinna eller farliga leksaker, men det gäller också inom många, många andra områden. Från stora maskiner på arbetsplatser till att våga fungera som det ska. Vi måste ju få rätt mängd påskgodis när vi går och köper i affären. Skyddsintressena är grundläggande, men i förlängningen så är också en välfungerande marknadskontroll något som bidrar till att skapa en välfungerande inre marknad och rättvis konkurrens mellan företagen. Företag som sköter sig, det vill säga företag vars produkter uppfyller de gällande kraven, de ska inte behöva konkurrera med företag som regelbundet bryter mot reglerna och som då kan producera och sälja billigare varor. Det krävs helt enkelt ordning och reda på produktmarknaden såväl som på andra områden. Konsumenter och företag ska kunna lita på att produkten på marknaden uppfyller gällande krav oavsett var de är tillverkade. Sånt förtroende underlättar handeln med varor inom EU och bidrar till en väl fungerande inre marknad. Marknadskontroll är också en viktig del i vårt arbete med EU-frågor. Oavsett hur väl vi i Sverige arbetar med marknadskontroll så är det nödvändigt att marknadskontroll sköts på ett likvärdigt sätt i alla medlemsstaterna och att det gränsöverskridande arbetet fungerar bra. Det är då principen om varors fria rörlighet fungerar i praktiken. Kommissionen, alltså EUs regering kan man säga, de har presenterat en strategi för den inre marknaden för varor och tjänster. Som en följd av strategin så väntas kommissionen framåt sommaren lägga fram förslag till nya EU-regler som bland annat handlar om marknadskontroll och ömsesidigt erkännande. Några frågor som är viktiga för Sverige är bland annat en anpassning av varuregelverket till den moderna teknologin och till nya produktionsmönster. Regelverket bör även anpassas till nya konsumtionsmönster där det blir allt vanligare att direkt handla över nätet från tredje land. Vi kommer självfallet att arbeta för att reglerna blir så bra som möjligt för företag och myndigheter. När det gäller de svenska reglerna om marknadskontroll så vill jag också slå ett slag för att jag har tillsatt en utredning som ser över vissa delar av det svenska regelverket för att förbättra, effektivisera och förhoppningsvis förenkla det svenska marknadskontrollsregelverket. Utredningen ska presentera sina förslag för mig nu i höst. Med detta sagt så vill jag avslutningsvis säga att oavsett hur duktiga regeringen och myndigheterna och EU är i sitt arbete med marknadskontroll så är den kanske viktigaste och mest nödvändiga förutsättningen för systemet ska fungera att huvuddelen av företagen gör rätt från början. Jag är också helt övertygad om att de allra flesta företag vill göra rätt från början. Jag har förståelse för att det i vissa delar kan vara väl så svårt att följa alla regler, även om vi gör vårt bästa för att det ska vara så enkelt som möjligt. Jag tror och hoppas att dagens övningar kommer att bidra till att det blir enklare att göra rätt. Och jag är mot den här bakgrunden glad över att vara här idag och se att det är så många här i salen. Så nu vill jag tacka för mig och jag önskar er alla en lärorik dag och en intressant dag. Vi får väl se sen om ni får pluppa på den här om ni tyckte att det jag sa var intressant. Men jag hoppas att alla och även vi i regeringskansliet kan dra nytta av informationen som lämnas här så att vi kan skapa en inre marknad med säkra produkter och att det blir konkurrens på lika villkor. För det bidrar till en rättvis handel och en ökad export. Tack så mycket. Tack.
Tack så mycket, Ann. Får jag ställa några korta frågor till dig bara medan jag ändå har dig på scenen? Du nämnde din utredning som nu ska presenteras i höst och som som kommer förhoppningsvis förenkla reglerna, effektivisera. Vad är din främsta förhoppning där om man tänker utifrån de som sitter här och lyssnar nu? Det ska leda till. Jag tror att något av det viktigaste här är att det finns en så att säga, förståelse för att det är relevanta regler och att det inte är liksom regler som är tillsatta för att allmänt försvåra. För jag tror att om man har en förståelse av vad det är för regler och också hur de kan förenklas, då blir det mycket lättare. Mm. Ett av problemen det är ju att vi i Sverige ofta är bäst i klassen och att man inte på EU-nivå har samma regeluppfyllnad som vi har. Och det har jag sett nu som EU-minister gång på gång att detta händer. Och där gäller det ju att vi påpekar det väldigt mycket. Jag kan ta ett exempel nu. Vi hade frågan uppe i EU om blykromater som då är ett ämne som man använder bland annat i övergångsställe och sådär. Som är väldigt effektivt men som är väldigt, väldigt miljöförstörande. Och man har sagt i EU, nej men vi ska inte ha det. Men då följer ju våra företag detta. De följer reglerna, man ändrar produktionen. Och sen ger EU-kommissionen dispens till andra företag. Vilket gör att de får ju liksom en bättre ställning och kan konkurrera på helt andra villkor än de svenska företagen som har följt reglerna. Så jag och miljöministern, vi bestämde oss att vi ska stämma EU-kommissionen i just den här frågan. Vilket vi också har gjort nu. Därför att om man har regler och man följer dem, då är det ju helt... Alltså det är ju så himla orättvist att de i andra länder då inte följer det. Så det tycker jag är en av min, som EU-minister, viktigaste uppgifter att se till. Du nämnde också de här nya EU-reglerna som ska lagförslaget läggs fram i juni, om jag förstått det rätt, från EU-kommissionen, som alltså syftar till att öka förståelsen och liksom ömsesidigheten mellan de här olika reglerna i olika länderna. Är det den typen av exempel som du just tog upp nu, är det någonting som man hoppas ska kunna liksom försvinna då, mer eller mindre i samhället? Hur stort hopp har man egentligen till den här lagstiftningen som kommer? Ja, alltså... Man har ju ett hopp, men man är ju realist, för att uttrycka det enkelt. Men jag tror också att man måste se till att i länderna, man kan ju, det är ju företagen som ska följa det, men man måste ju se till att det finns bra myndigheter i alla länderna som kan se till att det här efterlevs, som vi har här i Sverige. Men det ser ju inte likadant ut. Vi har problem också. Vi har problem med korruption. Vi har problem med liksom icke-efterlevnad och någon slags, alltså en slags ibland till och med kultur. Och det tror jag att EU måste verkligen ta på fullt allvar. Och som jag sa, inre marknaden, 70% av vår export går till inre marknaden. Det är jättemycket. Och det betyder att den fungerar väl och utan hinder. Det är en av de viktigaste sakerna för tillväxt och fler jobb hos oss i Sverige. Så att vi måste verkligen liksom ha falkögon på att detta fungerar. Falköga låter bra. Det hoppas vi att du fortsätter ha nu i EU. Stort tack för att du var med oss. Tack så mycket. Och igen till Ann Linde.